Det var till kommer upp. Ja. Kommer du gå växa enormt sen när den har flera gånger? Nej, men det växer i stora fält, vet du. Den är ju så pass stark ramslöken så den dödar ju alla andra växter. Så det växer bara en sån ängar. Så här. Sen är det bara jord. Det finns ju liksom helst. Hej allesammans, Henrik Westerlund heter jag och är kock och krögare på Rosengården, restaurang Rosengården i Visby. Jag har tillverkat med hjälp av Thomas Pettersson som är bonde och ägare av Stenhuset Gård på Gotland. En ramslöksgremolata. Så han står för ramslöken. Den växer vilt, så han arrenderar marken där den växer och plockar den och levererar den till mig. Och så har jag tillverkat den här. Den är gjord på kravmärkt gotländsk kallpressad rapsolja. Ramslök då, persilja, vitlök, citronskal. Allt ekologiskt och salt och peppar. Så det är ju ett mattillbehör. En klassisk gremolata kommer från Italien så att vi har tagit ut om det lite grann. Vi har som sagt använder rapsolja så att få olivolja vilket gör att man kan köpa en kyl. Förlänger såklart hållbarheten och ger en annan smak också. En väldigt lokal förankring till det hela. Det är en väldigt bred produkt, det passar väl egentligen till det mesta i matväg förutom sötsaker. Gott att doppa bröd i, allt ifrån grillen på sommaren i kanon, grönsaker, kött, fisk, skaldjur går bra. Nykokt pasta, väldigt trevligt, eller bara rippa på en sallad eller något sånt där. Så att, ja, det är ett kul komplement i butikshyllan, det finns väl inte egentligen någonting som den i butiken idag. Så att, vi hoppas att det ska gå bra för den här i butiken helt enkelt. Och det kommer ju att komma ut i handeln när ramslöken kommer upp och det är ju först i mitten av april. Så att på maj så räknar vi att kunna få ut den första laddningen i butik. Och fram till dess så tar vi förbeställningar på det. Så är det med det. Tack så mycket.